Ja. Jo, på den nya gör du det. Men på den här... Inte på den. Vi gör det på Alex, eller? Ja, på Alex som gör det. Ni har samma modell fast han har en 16, eller? Ja. Och då är det är nästan bara dämpan om man blir fot. Bakdämpan. Annars är det ju... Lade du din tröja där med? Ja, men det tar jävligt mycket på batteriet, se när det är kallt. Hälften kvar nu. Men jag vet inte hur länge vi varit ute. Vad är klockan om det? Ja, kanske 3 timmar då om jag tur. Faller den 3 timmar i det här vädret med 1080 upplösning och 60 frames per sekund, då borde ju kunna palla ett långlopp. Ja. Ja. Nu säger jag att den pallar 3 timmar. Precis. Minnet pallar ju 4:45. Motsatt det direkt in. Men den kapade lilla. Ja, precis, för den kapade där ju. Här har du ju det röda. Oj, det lät ju.
Inte vad med på vadå? Ja, den här är med på slingan, ja. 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 Ja, den är kul. Den är väldigt knixig men rolig. Gör det också. Ja. Det är ju det. Fick så mycket hipsterpoäng. För det är ju inte bara cykla snabbast, man ska göra bedömning där också. Du lär sänka en öl och lite sådana där grejer. Den du! Hade jag haft kameran där på styret? Har du tagit den med munnen då eller? Nej, med magen. Fy fan ja. Vänster efter granen. This one. Håll höger. Höger. Kom upp på fel kulle. Kanske gå och köra den här vägen också. Hittat en ny väg. Det här var inte så teknisk. Ja, vi får ta den ner. Hämta det och åka upp en gång till. Kan vi ta den andra vägen upp? Bra, bra. Bra, bra. Som man säger. Ja.
ännu tyngre. Där satt den riktigt bra.